Tyvärr kan jag inte visa alla bilder, men på originalkanalen finns de att se. Idag kommer det många uppdateringar från Bachmutområdet. De mest intressanta nyheterna kommer från Chassiviars södra flank. Här inledde ryssarna en rad attacker för att använda kanalövergången till att komma in i Novodistriktet. Men ukrainarna avvärjde inte bara dessa angrepp, utan inledde också en rad motattacker som framgångsrikt drev bort ryssarna från kanalövergången. Som nämnts i mina tidigare rapporter tog sig ryska styrkorna till kanalövergången söder om staden för att inleda en attack mot Novodistriktet. Men dessa anfallsenheter omringades och eliminerades snabbt, vilket ledde till att de ryska befälhavarna övergav denna plan. Den senaste tidens begränsade ryska vinster i kanaldistriktet fick dock ryska befälhavare att försöka utföra ytterligare en attack mot Novodistriktet. Genom att inte ha höghus i den östra delen av kanaldistriktet minskade ryssarna den ukrainska eldgivningskontrollen över regionen. Med ukrainsk eldgivning begränsad kunde ryska fordon skicka ut flera trupper till den södra flanken via vägarna istället för att förlita sig på vandring genom skogen. Detta gjorde det möjligt för ryska styrkorna att flytta in i området mycket snabbare och i större antal, vilket underlättade effektivare förstärkning av deras styrkor via nyligen etablerade markkommunikationslinjer. Ryska kommandot intensifierade attackerna mot Novodistriktet i syfte att skära av ukrainska positioner i höghusen i den västra delen av kanaldistriktet, och att avancera i distriktet Novoy blev ett tilltalande alternativ för de ryska styrkorna eftersom området helt består av bostadshus, vilka är enklare att förstöra och inta jämfört med de förstärkta höghusen i kanal. Ryssarna kan inte heller använda glidbomber för att undertrycka ukrainska positioner i kanal, eftersom deras egna trupper också har positioner i området. Nödvändigheten i att undvika egen eldgivning mot sina trupper hindrade ryssarna från att inleda ytterligare frontalattacker i kanal, vilket i sin tur ledde till att istället fokuserade sina ansträngningar på Novodistriktet. För att avancera mot Novy behövde ryska styrkorna först etablera ett brohuvud på den västra sidan av kanalen och säkra positioner i de närliggande skogarna. Om detta lyckades skulle attacken mot Novy göra det möjligt för ryssarna att rikta in sig på vägarna som förbinder de västra och östra delarna av staden, vilka är åtskilda av kanalen. Detta skulle störa ukrainska försörjningsvägarna till kanaldistriktet, vilket potentiellt skulle tvinga ukrainska soldater att dra sig tillbaka från området. Dessutom skulle säkra positioner i Novy göra det möjligt för ryssarna att inleda attacken mot Chassiviars centrum. Nazar Voloshin, talesman för de ukrainska styrkorna i Kortytsia, uppgav att ryska soldater inte gjorde några framsteg på den västra sidan av kanalen, då Ukraina har etablerat en rad kraftfulla befästningar längs kanalen, gömda i skogen och som består av hålrum och skyttegravar. Av denna anledning beslutade ryssarna att utnyttja det lokala nätverket av vattenledningar för att i hemlighet samla sina styrkor. Deras plan var att utföra ett överraskningsanfall från rören med ett stort antal trupper samtidigt. Målet med denna nya taktik var att hjälpa till att etablera ett brohuvud på den västra sidan av kanalen, vilket då möjliggör direktangrepp på Novodistriktet. Tyvärr för ryssarna upprätthöll ukrainarna konstant övervakning och spaning över rören med hjälp av drönare. Stridsbilder visar hur ukrainarna använde värmekameror på drönare för att upptäcka ryska trupper i rören, och sedan använde drönare till att släppa granater i små öppningar i rören, något som effektivt eliminerade de ryska soldaterna med precision. Dessutom tillhandahöll drönarna exakta koordinater till granatkastarna för att kunna attackera rören och skapa öppningar, vilket gjorde det möjligt för drönare att angripa ryssarna som rörde sig i rören. Ocensurerade bilder från attacken finns på vår telegramkanal som du når via länken i beskrivningen. Som ett resultat av de ukrainska styrkornas välkoordinerade och exakta operationer blev rörnätet en kyrkogård för ryska trupper, vilket ledde till att ytterligare attacker avbröts. De stora ryska förlusterna från dessa misslyckade försök skapade en möjlighet för Ukraina att inleda en motattack. Geolokaliserade bilder visar ett ukrainskt pansarfordon som opererar på den östra sidan av kanalövergången. I närheten intogs sedan ett av ryssarna övergivet nätverk av skyttegravar av ukrainskt infanteri. Denna ukrainska motattack syftade till att lätta på trycket i kanaldistriktet genom att upprätta en försörjningskorridor via kanalövergången som knöt samman ukrainska styrkorna i höghusen. Filmerna bekräftar att Ukraina säkrade en del av skogen öster om kanalövergången tillsammans med själva korsningen. Denna framgång underlättades av det avsevärt minskade antalet ryska trupper som innehade dessa positioner, eftersom många hade dödats under deras misslyckade försök att samla en attackstyrka i vattenledningsrören. Sammantaget slog de ukrainska styrkorna framgångsrikt tillbaka de ryska attackerna mot Novodistriktet med överlägsen taktik och välkoordinerade motattacker. Det ryska misslyckandet att korsa kanalen och etablera positioner på andra sidan resulterade i allvarliga förluster, vilket gjorde det möjligt för ukrainarna att utnyttja svagheter i ryska försvaret. Dessutom kan ukrainska motattacker vidga försörjningskorridoren till kanaldistriktet genom att använda kanalövergången för att försörja positionerna i höghusen. Detta kan leda till att ryska attacker mot dessa platser tappar fart,
vilket skapar förutsättningar för ytterligare ukrainska motattacker för att pressa ryssarna tillbaka till sina startpositioner och effektivt driva ut dem ur kanaldistriktet. Om du är emot invasionen av Ukraina och du vill stödja det arbete som jag gör, överväg då gärna att göra ett köp i onlinebutiken UA Supporter. Här kan du hitta många produkter med ukrainska symboler, inte bara för att visa ditt stöd för den här kanalen, utan också för Ukraina. Länken till butiken finns i beskrivningen. Tack för att du tittade på den här rapporten, så hörs vi i nästa rapport.